Då säger vi hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Fjällstugan. Programmet där vi djupdyker in i den alpina skidåkningens vackra värld. Den här veckan så har vi inte en solson, men vi har fint främmande i Tom som Vinter. Tackar, tackar. Det har varit... Vi pratade telefon förra veckan och då var det liksom träningsrestriktioner, eller träningslägersrestriktioner runt om i Sverige. Det har ju hänt ganska mycket sen på en vecka. Ja, men jag tycker det känns som att det är så här alla veckor nu för tiden. Det var, vi gick ut med en avrådan mot lägeverksamhet och det var, det var något som satt rätt långt inne för oss att göra för det första. Och sen så var det lite debatter som vi gör det här över alla discipliner och så. Vad har det för konsekvenser för de olika disciplinerna? Hur kan vi hantera den och så? Och så sen kom hela levi, levi på det. Så att det är mycket jobb med sånt som man kanske inte normalt sett berör pandemier, myndigheter, lagar, eh, folks reaktioner på en stressig situation. Det, det är svår, svårt. Inte en helt vanlig världscupsäsong kan man ju säga. Nej, det kan man nog konstatera. Det, så kommer det inte bli. Jag hade nog räknat med att det kommer på ett eller annat sätt bli någon form av problem efter vägen, men jag hade inte räknat eller hoppats på att det skulle vara första helgen förstås. Jag hade en klasskamrat som hörde av sig efter första veckan och poängterade en ganska vettig sak. Hans sambo då, som inte är inne i alpinsvängen frågade så här, varför sitter det en kille från Bauhaus och pratar så mycket skidåkning och varför kan han så här mycket? Så jag tänkte vi ska göra en kort introduktion. Hon visste alltså inte vem han var och det är, <laughs> okay. det är ju dumt av oss att inte att utgå från att alla vet vem alla är. Så tänkte att eh, om du skulle beskriva dig själv, för det är ju inte bara varit alpinchef i hela ditt liv. Du har ju en bakgrund som aktiv också. Ja, precis. Nej, men jag har väl gått hela liksom den eh, eh... Den berömda ledet från klubb hemma i Boden och Storklinten till sen flyttade jag därifrån som 15-åring på skidgymnasium i Sollefteå där det var riksidrottsgymnasium. Sen var jag första generationen på skidakademin uppe i Tärnaby med Anders Persson och gänget. Sen efter det så gjorde jag ett litet ett, hopp i sidled då jag började tävla i skicross när det var ganska ungt. Tävlade som professionell då i åtta år och sen så tog jag steget över ganska direkt till att bli ledare för det gänget och började egentligen bygga den, den produkten och den lagstrukturen vi ser idag, 2010 då efter jag avslutade min karriär i OS i Vancouver. Och sen 2000, fel nu, 2015? 15-16. 15-16. Så att hösten. Då tog du steget över till alpint? Precis. Kunde du jag vet inte hur mycket du hann fundera innan du faktiskt började tjänsten, men om du ser tillbaka nu, förstod du vad du gav dig in på? Jo, det gjorde jag nog. Det, var, det är bara de där två olika dimensionerna som man jobbar med om man tänker skicross som det var då, och alpint. Det var egentligen att gå från att vara nybyggare och bygga något nytt som inte fanns och hela tiden liksom entreprenörer fram till att helt plötsligt ta steget över in i en ganska traditionell värld där man har en stor rörelse och folkrörelseperspektiv som jag inte hade, var van sen tidigare. Och det har väl krävts en del utveckling av mig själv och, och Ja, men eftertanke, man kan inte göra saker på samma sätt när man inte äger liksom hela frågan och, och där tycker jag utvecklas hela tiden och det tycker jag är en väldigt rolig resa att få göra. Liksom nu tycker jag vi är på bra gång med många distrikt och sånt och det är något perspektiv som jag inte har lång erfarenhet av och det, det tycker jag är jäkligt kul. Men då förstod jag förstod vad det innebar i grunden. Det är, men å andra sidan så det är det varken tuffare eller lättare utan det är bara ett annat perspektiv av jag jobbar jämt liksom, jag älskar det här och det gjorde jag tidigare också. Så att det, för mig är det bara en liten nyansskiftning men det är inte, inte någon stor skillnad på mitt liv och hur jag ser på mitt arbete. Covid är ju någonting vi inte kommer undan och vi ska egentligen bara kort egentligen för de som, inte, de som utan täckning eller har varit under en sten som gillar skidåkning sista veckan så krasst så innebar det att en svensk tränare testades positivt för Covid-19 på plats i Levi. Laget sattes i karantän och därmed egentligen startförbud eh, eftersom de då var i karantän och inte fick lämna. Eh, de har efter några av dem kommit tillbaka till Sverige och ja, nu fortsätter showen någonstans. Men vad är senaste nytt från, från laget och inte minst tränaren som blev sjuk? Tränaren som blev sjuk, det var faktiskt två som testade positivt, fast på test två så testade även en annan tränare positivt, då. Men, men ingen aktiv. Extremt svår situation. Vi hade både mycket myndighetskontakter, man ska komma ihåg att det här är inte FIS eller tävlingsorganisationen som stänger ner oss, utan det är ett myndighetsbeslut. Jag tror att det kallas ett myndighetsförordnande, som man får karantän, eftersom man bedömer att de har varit exponerade för smitta. Vi förde långa samtal in på sena nätter med både organisationen och smittskyddsläkaren på plats där i Finland. Eh, till slut så insåg man ganska snabbt att det här kommer vi nog inte komma igenom. Eh, och vi har ju haft en rätt tydlig linje att vi, vi ska göra allt vi kan, men vi kommer följa myndighetsbeslut på något plan. Och när vi kände att fan, vi når vägs ända här i, i det här läget så, så handlar det mer om okay, hur kan vi minimera skadorna och hur kan vi få hem alla? Och det låter ju ganska enkelt, som svensk kan du alltid åka hem. Men i vårt lag finns det också slovener, italienare, schweizare och så vidare. Så att, Där är det inte lika lätt om man då betraktar som positiv. Så att, det var en del myndighetskontakter och mycket jobb där några dygn, eh, nätter och dagar. Eh, både med internt i laget som var väldigt besvikna och ledsna och sådär men också externt med mediala grejer och så. Men ja, vad kan man säga? Det är, en, det är lite av en tragedi. Man blir jävligt sorgsen och berörd. Tjejerna, alla jobbar dygnet runt för att just de ska få chansen att, att vinna. Så det, det tyckte jag var Det var tufft, tycker jag. Men och vad, hur ser man på, jag menar det har ju haglat in både via Säga, riksmedia och även i sociala medier har ju liksom kommit in väldigt mycket både åsikter och feedback och det är, folk vill att vi ska överklaga eller och vissa tänker att det här visste ni på förhand. Det känns som att har man någon form av en gemensam linje nu framöver eller har man anpassat någonting utifrån pre -elev? Ja, men det kan man väl säga att det gör vi delvis hela tiden. Vi har ju nu återigen med hela laget med, med tränarkadern gått igenom alla protokoll vi följer inför. Vi har infört några nya för att kunna separera grupperna och inte bli betraktade som en grupp i framtiden. Så vi har gjort några justeringar i det. Sen är det, man kan skydda sig ganska långt, men, men man kan inte skydda sig från allt. Och det, det är ju någonting som man har konstant ont i magen för och, och har haft egentligen de sista tre månaderna när man vet att den här säsongen kommer. Att hur tar jag vara på vår personal? Där vi har ett anställningsförhållande. Hur vi säkerställer jag att våra åkare inte blir sjuka eller framförallt allvarligt sjuka? Och framförallt hur hanterar vi när vi stött på såna här grejer? Och jag hade. Jag hade nog förberett mig på många olika problem, men det här var inte ett av de scenarierna som jag såg framför mig när fem månader sedan om man säger så. Så att det är svårt att förbereda sig för allt, men vi, vi har väldigt långtgående protokoll och så. Sen gäller det att kunna leva efter dem också. Det just det man med att hålla sig isolerad, de bor två och två nu och de kommer bo så hela tiden och ska äta mat på sina stugor nu när vi varit i Sverige då i alla fall. Och inte vara i publika miljöer och inte socialisera när man är hemma och så där. Det låter ju enkelt när man sätter det på pappret, men, men den här smittan är oerhört potent, eller det här viruset är potent. Och, och det räcker med ett snedsteg så har man en som är sjuk och då alla är alla exponerade om man har varit i närheten. Så vi försöker nu höja medvetenheten om, om att vara, hålla social distans även inom grupperna så att allt vi kan göra på distans via teams eller någonting, om det är analys av skidteknik eller om det är fysträning eller vad det kan vara, försöker vi driva den dealen att hålla så mycket åtskilt som möjligt. Men upplever du visar... att de har brustit i protokollet? kom in? Nej, det ska jag väl inte alltså... Någonstans har ju smittan kommit in, men det är inte att någon har brustit. Utan det är ju bara... Jag har ju själv varit coronasjuk och jag har ju i princip varit hemma i sex månader. Sen gick jag på ett föräldramöte och pang bom så var jag sjuk helt plötsligt. Så att, det är ju inte så enkelt. De är inte maskiner, de här. De måste interagera på något sätt ibland. och så där. Men jag tycker inte någon har tagit några onödiga risker och varit liksom ovarsam i det här. Utan det här blir bara en påminnelse. Vi får, vi får lyfta upp det en gång till, se över våra rutiner. Hur kan vi göra det ännu bättre? Eh, det är lätt som sagt för Jag sitter på ett kontor. Jag är inte med ute i verksamheten så mycket. Det är lätt när man sitter där och pratar med medicinska terminologier och gör eh, excel-sheets, spreadsheets och tittar på vad, hur rör man sig och så där. Då är det ganska lätt. Men när man väl kommer till en anläggning och maten kanske inte kommer på utsatt tid. Om någon har glömt att leverera mat till stuga 16. Liksom, Ja, men då måste man ju söka kontakt med någon och hitta mat. Mm. Alltså, det kommer upp så här vardagsproblem och när man reser, man åker på en färja och helt plötsligt är det någon som vill att det ska kliva ur bilen. eller alltså Helt plötsligt har du problem, så att det kommer ju vara sådana vardagssituationer som dyker upp och det måste man nog vara medveten om. Mm. Det kommer ju komma en Q&A lite senare i programmet med just Tommy, så att se till att ni är kvar tills dess. Eh, vi ska egentligen gå, gå vidare nu och egentligen då redan idag blir det så är det dags för tävlingar i Lech och vi har ju Fem, fyra nya covidfall på härsidan. Det handlar om Marco Schwarz från Österrike och sen då tre schweizare i Murisier, Odermatt och Mejard. Hur, eh, Vad säger du om det här? Kommer det, <laughs> hur löser jag menar, tävlingsarrangörer, oss fans, åkarna? Är det rimligt att vi kommer kunna ha en, en världscupsång om det här fortsätter helt tiden hända? Ja, man har gjort bedömningen under sommaren så, så. Alltså man ska veta att när man pratar om FIS och förberedelser inför den här säsongen så tror jag aldrig det har varit så stora långa diskussioner och förberedelser och så stor konsensus om att det här, det är viktigt att vi får igång någonting. Och det kommer vara suboptimalt ur många perspektiv, det har man liksom konstaterat. Men för alla oss gemensamt, alla nationer, så är det otroligt viktigt att det kommer igång både av rent sportsliga skäl så att de aktiva får en möjlighet att visa upp sig och tävla och göra det de drömmer om, men också... En inkomst om inte annat? Ja, både finansiella men också inspirationsskäl. Kanske mm. nu mer än någonsin behöver man något att följa och, och, och sikta mot och drömma om eller bara njuta av. Kanske. Så att, Konsensus har varit ganska hög vad det gäller anpassningar. Eh, sen det här med att åkare blir smittade, så förhoppningsvis stöter vi inte på det så ofta, men jag är, jag är rädd att det kommer hända fler än en gång att, att åkare måste över. Mm. Det som är bra är att det kommer fram och att man kan isolera dem och försöka hålla dem borta. Det här är, det är en jättestor utmaning, det är bara att konstatera. Mm. Svenskt deltagande eller inte i Levi, tävlingar blev det och vi ska gå vidare till veckans världscup. Mm. Tävlingar i Levi, gånger två för damerna har vi haft. Och om du ser till tävlingen, var det en överraskning de du hittade på pallen? Nej, helt plötsligt vart jag blank. Nej, det tycker jag inte. Shiffrin Vlova med där uppe. Gisin var också med där uppe. Jag tycker även om hon presenteras lite som en överraskning så hon har ändå varit med i tätskiktet under, under i många discipliner under flera år. Första gruppen är ju inte bara för att. Nej, precis. Det är ingen jätteskräll så där. Så att det är ganska väntade resultat mm. tycker jag. I alla fall. Det var ju på förhand som ändå tänkte att Siffren skulle vara med och tampas upp, vilket hon också var till, inte minst på lördagen. Men jag tycker hon gjorde en väldigt stark insats. Jag vet, vi pratade i våra som undrar om det här var det sista man såg av Shiffrin med tanke på de privata sakerna som hände i hennes familj och inte minst, jag tänker, det är ganska lång tid borta från Eh, tävlandet, hon har ett gäng OS-guld, hon har ett gäng eh, totala världsrekord, alltså hon, hon har vunnit allt. Ja, Nej, men så är det, det är, det är svårt, alltså, att tävla och träna, det är två olika saker, så att där, stor respekt för det. Men jag tyckte inte hon imponerade så mycket rent så här, åkmässigt. Jag, jag, tycker... Nej, jag är mer ute ja. över det mentala. Ja, det mm. mentala, absolut, hon är ju superstark, det har hon visat många gånger tidigare, så det är inget snack om det. Men... Det är kul att se ändå att nu hon, hon har en rejäl match om hon ska vinna den här cupen. Liksom. Det kommer inte ske enkelt. Både Vlova och även de andra tjejerna kommer att vara med och pressa henne där och inte minst är jag ganska säker på att vi kommer att se Anna vara med och tampas där uppe och förhoppningsvis även Emelie och någon av de andra tjejerna. Men jag varit inte varit skrämd av motståndet utifrån vad jag har bara sett video på tjejerna eftersom jag inte deltar i, ute i verksamheten med coronasituationen. Men, men jag varit inte så djupt imponerad, det tycker jag inte. Men, men Vlova var ju Solid. Mm. Noterbart också Österrike kunna på mm. bred front igen. Mm. Jag menar nu behöver vi inte ens Marlis Schild, är det Marlis? Hjälp mig. Bernadette. Det. Tack! Jag Jag pre, pre av mm. skildarna. Jag menar hon är ju tillbaka från skada men hon var ju den som liksom var ångloket i, för Österrike i slalom förut. Mm. Men nu snackar vi Gritsch och det, det är ganska hu, eller Hobner och inte minst Majer. Det känns som att de nu verkar ändå kunna fått fram ett ganska bra gäng slalomåkare. Jag tror att de har potential att klättra hela, eller nästan hela vägen upp i alla fall. De kommer att vara med i tätskiktet där. De är duktiga de här tjejerna. De har bara inte varit där högst uppe riktigt och lämnat märke så att säga. Så att Jag är ganska övertygad om att de kommer att bli konkurrenskraftiga både i år men kanske framför allt framåt kommande år. Någonting som också kom på tal var ju att Norge har ju tidigare presenterat forskning i samband med starter och nu så var det en rapport angående flackåkning och dess utveckling. Och det som slog mig då utifrån mig som före detta tävlingsåkare på lägre nivå så är det ju Eh, när startrapporten kom tänkte jag att ja, det här är väl common sense? Att så här, ja, du tar du i starten och eh, alltså mycket kraft ut, ja men du kommer också vara snabb till första mellantiden. Jag vet inte, man tränar väl fortfarande fram till första käpp på vissa träningar, just starthastighet. Och nu då med att, eh, för er som inte har, eh, hängde med i helgen då, så var det att de har forskat på att du kan utvinna mer fart och accelerera om du är aktiv och svänger i jämförelse med någon som står som dödvikt och åker rakt ner. Det vill säga, även om sträckan är kortare så kan det gå snabbare för någon som... Säga, ja, det kan, jag tror Pernilla kallar det för gungningstekniken, men jag har inte exakt den norska benämningen. Men NRK hade ett, ett roligt reportage angående det där. Och utifrån vad Sverige gör gällande forskning och utveckling, vart är vi där i dagsläget? Nej, men Det är intressant när det där lyfts eh, hela tiden. Vi har ju faktiskt en av de absolut främsta Skidforskarna i världen heter faktiskt HC Holmberg och är svensk. Jag tror han har publicerat över 200 artiklar och varav hälften ungefär handlar om skidåkning. Vi har jobbat tillsammans länge och vi har bland annat gjort en Ja, jag vet inte exakt hur den där studien har till, men en GNSS-studie som bygger egentligen på att man kollar på kraftförluster och var man har kraftförluster och så vidare, energiförluster. Eh, vi har också gjort olika studier vad det gäller höger, vänster, asymmetri, symmetri, vad händer vid skada och sånt där. Så vi jobbar också på de här fronterna. Nu kan inte jag exakt den här norska studien, men det här, många av de grejerna man pratar om där, det är vad du beskrev som ja, men, eh, common sense, alltså man är överens om de här grejerna sedan tidigare. Nu har man verifierat det, vilket kan vara bra ibland. Vi jobbar mycket just nu med, med den typen av GNSS-studie, vilket är en avancerad GPS kan man säga, eh, där vi tittar på olika kraftförluster. Vi tittar också på, på vilken typ av belastning åkaren utsätts för och i vilka lägen och så där. Sen håller vi på också med ett annat spännande projekt som mer tittar på linjer och beräkningar av olika slag där man kan hitta mer kanske pedagogiska instrument att, att eh, titta på en digitaliserad skidmiljö på olika plan. Så vi jobbar, jobbar i den riktningen och har gjort så sedan ja, fyra år tillbaka i alla fall under min ledning. Då. Men jag vet även tidigare Thomas Staufer och de som var före mig där 2011, 2012 tror jag det var, gjorde också en hel del studier i den här riktningen. Så det pågår. Eh, jag skulle rekommendera Googlar lite på HC Holmberg, han har gjort mycket bra forskning tillsammans med NVC och Mittuniversitetet. Men är det någonting vi kan omvandla till så jag, fler segrar? Jag, jag skulle att... vilja påstå att man gör det löpande. Okay. Det där är inte så här att man, man forskar på ett särskilt ämne och så alltså pang, nu fick vi en ny kunskap, applicera den och så alltså vinner vi tävlingen. Utan det där är liksom att löpande applicera in i sin arbetsmetodik. Och där har vi jobbat mycket med, med en plattform tillsammans med Info, en av våra partners, för att ta fram och titta mycket på belastning. När belastar vi åkarna? Hur många? Försöka kvantifiera olika saker, både mående men såväl som antal sängar och hur mycket tid spenderar vi på olika saker? Och så där. Så att, så att det gör man som löpande så är det hela tiden arbetsmetodik på elitnivå handlar väldigt mycket om att förbättra små saker hela tiden. Snarare en procent tio gånger än 10% en gång. Skulle vilja påstå. Så det handlar om marginella vinningar i många olika sjok och hela tiden förbättra processen kring utvecklingen. på den här mm. Och vi ska ju vidare till Lech och Syrs. Jag vet inte om uttalet är i närheten av ah, det? Du... <laughs> jag, jag vet inte heller faktiskt. Inte... Ah, okay, jag är jag mer, mer fransk än tysk. Ah, okay. eh, det är i alla fall tävlingar i parallell stor slalom och det är vi ju väldigt taggade på. Eh, det är ju truppen som vi ska ha för svensk räkning. På damsidan är det Sara Häck hon är enda tjej. Hur kommer det sig att säga bara, inom att det är Sara den som ställer upp i Lech? Ja, men nu hade vi en speciell situation inför Lech som det ser ut just nu. Vi hade faktiskt bara planerat Sara också från början, men det var där ett tag snack om kanske Estelle skulle åka. Men med rådande läge så, så Sara, Sara var högmotiverad, vi kunde säkerställa att hon var negativ via ett mer precis test här när hon var på hemmaplan i karantän. Nej, men det bygger väl lite grann på, vi är inte jättestarka på, på storslalomsidan på dam. Det här är också en enskild tävling så att det ingen, finns ingen kupp i parallell. Ja, det är inte så? Nej, jag tror inte att det är så. För det här är ju enda riktlinjen. riktlinjen att det ska vara tre tävlingar i varje disciplin ah. för att man ska dela ut en, en så kallad kula. I den, så att, det blir ingen kupp av den här tävlingen. Men ah. det här är ett nytt format och så, så det är lite spännande ändå. Mm. Det, jag tror det är 16-20 meters svängradie till skillnad för tidigare där det kunde vara slalom eller storslalom. Mm. Så det här det ska bli riktigt spännande för jag tror att det här kan bli riktigt roligt att se på. Ja, det tror jag också. Men vad synd att det inte blir någon kupp. Jag tänkte så här att det här kan vara vissa åkares chans att vinna en cup. Ja, jag jag drömmer ju om en parallell cup. Jag tycker det är ett skitroligt format och det kanske är för min bakgrund för att jag kommer från head-to-head -head racing här sista, ja, men, som aktiv. Och så. Jag tycker det är ett spännande moment för det föder fram något nytt hos som aktiva. Det, det är inte självklart att den som eh, bäst liksom grundteknik, de delar, utan det blir mycket huvudet och mycket hur man kan liksom lyfta, lyfta mot motståndet också. på den här och ger du, Om du får killgissa Saras slutplacering? Ja, det är jättesvårt. Jag har aldrig sett den här grenen. Inte ens jag Nej. vet hur den, grenen kommer, hur den här radien kommer att utspelas. Men Sara är ju både stark, stark som storslalomåkare men också ganska stark slavamåk. så Jag tror hon har ganska bra möjligheter. Ge mig en siffra. Ja, Topp sex. Bra, det är bra. Det, är väl... det tar vi. Vi ska till vidare till herrarna nämligen och nästa herre till rakning. Det är ju ett bekant ansikte för dig inte minst som gammal storklinten åker Kristoffer Jakobsen. Ja. Kör ju uppenbarligen storslalom, slalom och parallell nu. Hade ju en fin resa i fjol i just den här disciplinen. Mm. Vad Av det du sett och hört? Nej, men det jag hörde är att han utvecklas hela tiden i och vi hade, Jag tror ändå vi hade ganska stora förhoppningar på honom inför Sölden. Där. Han hade åkt bra på, på träningen för han inledde även bra där. Nej, men Jag tror Chrille är konkurrenskraftig här. Han är så pass rapp och explosiv i många delar så den här radien borde kunna passa när man måste sätta fart på grejerna lite grann. Och så. Jag får lite rapporter från träningen och sådär, jag har hört lite och, och de är ju, de är ju vassa. Tror vi, de här killarna. Mm. Men eftersom de kör väldigt mycket mot varandra nu när man inte vill blanda grupper med en massa mm. andra. Så är det ju, det är ju lite grann som Pandoras ask att öppna här. Bara, Hur stor det vi så här då? Vad ja. säger Maggen då? Jag kommer pressa dig på det här. Jag vill ha en ja, vad säger Maggen? Ja, det är ju, fan, du vet, i, eller, oj, förlåt, man ska inte svära. Men i storslalom. där är det ju det är bara att kolla på resultaten från i fjol i, Al eller i Alta Badia. Mm. Det är liksom inte förutsägbart här. Eh, till skillnad mot en stor tävling där de 15 första är potentiella som man kan gissa. Här finns det ju 50 stycken. Mm. Det är en siffra. Ja, men Topp 10. Bra, nästa! Det kommer jag ju säga om alla. <laughs> det här... Jag vill inte sänka min egna <laughs> Nej, det ska du inte göra. Nej. Mattias Rönngren har vi. ett... Eh, välkommen åter helt enkelt och det är ju väldigt kul att se honom. Och han hade ju en axel som eh, har spekulerat igen, vi ska kolla på en intervju med honom senare. Men väldigt skönt att ha honom tillbaka i backen. Otroligt skönt, en härlig kille och jäkligt kul att ha tillbaka eh, den som hittills har lyckats bäst på storslalomsidan sista året då, när Mats försvann. Så att det känns som ett bra tillskott till gänget. Placering, det är hans första tävling på ganska länge. Ja, jag, ska ju, jag vill inte tippa ner Mattias, men jag vill heller inte lägga för mycket press på han. Men han var ju sexa där i Alta Badia mm. året så han är ju uppenbarligen duktig på den här, här head-to-head-grejen. Jag tippar han som Krille, topp 10. Ja, det är bra. Ja. Nästa herre då? ni ser Det det är sällan vi har så mycket herrar till start, men det gläds vi för åt. Det här är William Hansson, blott 19 bast, men han är ju redo för det här. Har ja, jag förstått de, det som. Ja, de säger det. Ja. Eh, ja, men William, duktig skidtalang. Duktig kille, tagit rygg på Krille mycket i slalomträningen och sådär. Jag har hört mycket. Han tillsammans med Hedström och de andra under den yngre kadern, de är på väg fram och i den här grenen vet man absolut aldrig. Men det är väldigt svårt att här, gissa, ham blir 22 eller 18. Mm. Men kvalar han? Men, ja, det tror jag vi ska ha som mål på alla de här killarna. Ja. Kval är godkänt? Kval är jättebra för, för några av dem, men godkänt för några. Krille och Mattias är godkänt, men för de här yngre killarna är det en superbra prestation. Snyggt. tar vi nästa. Det är Tobias Hedström. Även också, det, det är skönt ändå att se de här lite, det är inte bara plus 25 nu mer på startlinjen i eh, världscupen. Nej, men det som är kul också med Tobbe, det är att han är duktig i alla discipliner. Han skulle potentiellt kunna tävla i alla och vara konkurrenskraftig i alla. Nu kanske man inte ska börja i den och köra alla på en gång, utan men superduktig kille. Det är en, det är en ja, men, härlig personlighet som är liksom, lugn, sansad, metodisk i sin utveckling och, och ja, men, jag kan bara säga rakt igenom, en duktig kille. Lite, om jag skulle få uttala mig jag säga lite André myhrer som när jag andra är nästan är som jag kommer ihåg när vi var yngre. Mm. så att, Väldigt framtid, fina framtidsutsikter. Härligt. Och... Det var alltså truppen som vi ska se här i sin helhet tänkte i alla fem om vi har en sån frame. Där har vi dem! Fem stycken svenska alltså och ni kommer få sändningstiderna lite senare. Men vi ska ta och kika på vad Mattias Rönngren och Kristoffer Jakobsen säger om vad som har hänt här de sista veckorna och vad de säger om säsongen. Mattias Rönngren! Hur är läget? Bra, tack. Vi är ju i Gällivare och då är såklart frågan, Försången börjar ju någonstans närma sig sitt slut och vi börjar faktiskt närma oss en ordinarie säsong. Så ordinarie som den kan bli. Vad går genom huvudet? Ja, alltså för de flesta gör det det. Jag har ju i princip börjat min säsong precis på grund av min rehab i somras. Då. Så nu är först nu att jag börjar köra bana. Men ta dag för dag, det går helt okej. Okay. Det är ju axeln som har skivats lite grann. Är den liksom tillbaka i full gott skick? Eh, den är tillbaka i tillräckligt gott skick. Inte fullt, men den, eh, det kommer ta tid. Så det är bara, jag måste fortsätta jobba på det. Eh, det är tillräckligt bra för att börja köra nu. Så. Är det gummiband som är din bästa vän då för axelrehab? Ja, det är mycket gummiband, eller? mycket gummiband. Det som kommer skall, när förväntar du dig att vi får se dig med en nummerlapp igen? Eh, jag satsar på att vara redo nu i slutet på november. Nu blev det ju lätt flyttat, vilket för mig blev en jäkla fördel för nu har jag faktiskt en chans att kunna köra den. Så jag satsar på att försöka köra den. Och sen är det Val efter, Europacup emellan där också. Så jag försöker kliva på det normala schemat. Då. Vi vet ju inte, som du sa, exakt vilka tävlingar som kommer gå och när. Men... Är det något race som du ser extra fram emot som du verkligen vill prestera på? Ja, men jag ser fram emot ganska mycket det här första racet äh, i vad heter? Det? Val äh, För jag, jag trodde att vi skulle köra den här andra backen, Fass eller vad den heter. Och nu blir det ju La vilket den har alltid aldrig tävlat storslalom i. Super-G och jag minns om att den är ganska härlig. så Det ska bli kul och sen är det väl VM som är liksom stora. Eh, målet för säsongen där vi var och körde för två år sedan, så jag har känt på backen och det är en fin backe. Vad, vad skulle krävas för att du skulle vara liksom nöjd med säsongen när vi summerar i mars Det är svårt nu när man inte har fått den här försäsongen som man brukar få. Jag missar rätt mycket. Men jag är inställd på att liksom fortfarande slå mig in topp 30 och kan efter säsongen ha en startplats på 30 så är jag absolut supernöjd. Bra, säger vi kör och Lycka till. Tack. Ja, skönt där för Mattias Rundgren att det blev en liten mellan Levi och parallellen eh, idag i Syrsch och Lech. Kristoffer Jakobsen, ett namn ni känner till. Här säger han om sången. för Jakobsen, hur är läget? Ja, men det är bra. Vi befinner oss i ett dåligt väder i Sverige. så längtar ner till Europa nu. när har vi varit hemma i några veckor och kört på. Vi har haft bra träning. och ja, men Vi har legat på, tycker jag. Vad har skett sen premiären i Sölden, för din del? Ja, men vi har varit hemma i Boden i Storklinten och kört på. Så Jag har sju dagar slalom där. Vi har kört väldigt intensivt den här perioden. Så, och nu är det gäller att och försöker nöta på lite till slalom innan vi byter om till GS och satsa mot parran främst. Men hur går dialogen nu med, med tränarna? För hur mycket är det egentligen du vill förändra från fjolåret till den här sommaren? När, när det stämde så är det ju det är fortfarande det vi letar, letar till hela tiden och få många repetitioner i ryggen på det som stämmer. Om man kollar som Levi i andra åket och även Valdis här i fjol framför allt så är det den åkningen vi letar och hela tiden jobbar och får många åk i den. Så att det är det. Även om man gör det några gånger så ska det göras varje gång och det är det som är svårt. Vi har varit inne på det tidigare men det är ju ett brutalt, bitvis brutalt underlag som är här i Gällivare just nu. Att det är väldigt hårt. Vad, vad ställer det för krav på dig som åkare? Ja, men det är ett extremt fokus. Jag, jag tror att åkt isigt som det var framförallt igår, en gång tidigare i min karriär. Och, man, får, man känner att det är lite småsläppigt och det är väldigt svårt att lita på att det sitter. Så att det, det här med att våga bara gå för det och så där är extremt tufft och utmanande för skallen. Men som idag när vi pacear så känner jag ingenting när man börjar gå på det ännu hårdare. Liksom. Men ja, det är bland annat det tuffaste jag åkt någonsin och jag tror att alla som är här kan intyga på att det är extremt. Där. Du har ju Egentligen alla år vi har pratat med dig så har du ändå varit ganska tydlig med liksom vilka målsättningar du har för säsongen. Och hur ser dina tankar ut inför den som nu verkligen är på gång? Nej, men det är en kontinuitet, att jag ska vara stabil genom en hel säsong. Och det är ju den målsättningen jag haft länge och det är det vi jobbar för hela tiden. Så att det är ingen toppspeed vi är ute och letar efter nu på träningarna. Och den, den har som funnits där naturligt för mig. Jag har haft lite tur så att det jämnt varit stabiliteten som har varit jobbet och det verkar som att det fortsätter så, att jag har speeden. Men det är, det är alltid svårt att få alla de här bitarna att sitta, men behöver aldrig tänka på farten så att eh, förhoppningsvis hittar vi rätt pusselbitar i år. Och är det liksom någon tävling som du känner lite extra att du vill lyckas i utöver VM? Ja, nej, men jag gillar ju Madonna så att eh, Alta Badia och Madonna i år, de är ju dagen efter varandra. Alltid skönt att få en bra start. Jag hade en bra start på säsongen i fjol och det är ganska skönt att ha ja men, bra, bra resultat i ryggen i början av säsongen så att man kan ha lite arbetsro sen. Så det är framförallt den här italienska snön som man måste ja, hitta rätt till. Och i år har vi mycket tid att jobba på den, det brukar man inte ha i vanliga fall. Då vi tack, kör ja. hårt och lycka till! Tack! Det säger alltså Kristoffer Jakobsen om det som komma skall. Och som sagt, det är, när det här sänds då är det bara minuter kvar tills det är eh, dags för tävlan. Så vi ska kolla på sändningstiderna så att ni hänger med i svängarna vad som gäller här torsdag och fredag. 17.45 drar det igång på SVT1 säger Claes här också. Jag tror att det bara är Play, men eh, ja, åtminstone Play och kanske då SVT1 om vi ska eh, tro Klasse Kula. Så det är alltså damerna på torsdagen och herrarna på fredag. Så ser läget ut. Och förra veckan så drog vi igång med Fish Predictor Challenge. Och ja, jag fick ju ett sms där på kvällen från ett namn som vi känner till. såg ut så här. Magdalena Fjällström. Hon är inte blyg så att säga. Utan eh, hon var tydlig och säga, ”Vad gör jag där bak?” och härjar. Men det är väldigt kul för det är många av er som har gått med i ligan, vilket är roligt. Jag var tvungen att mejla FIS både en och två gånger för att fylla på fler platser för att vi fyllde ligan. Men okay. det är bra. Så att, okay. eh, ja, platser i två känns lite bättre nu när jag vet att vi är, ja, vi är åtminstone över 140 pers. Jag vet faktiskt inte. Är jag inne i den där ligan? Jag... Nej. nej, jag är inte inne i Men den det är, är okej. Okay. Jag vet att du jag... spelade i Sölden. Ja, jag spelade inte. Nej, du tippade. Viktigt upp, viktigt upp, <här> <här> Ingen Max <maxnova. här> nej. nej. Ingen, ingen spelsituation. Jag är nej. lite orolig för den där alltid, så att jag försöker vara försiktig. Men, men jag anslöt mig. Vi gjorde en intern liga på kontoret. Bara. Men du så måste det. ju hänga med i fjällstugan. Jag fjälstyg. måste ju hänga på här. Det här är inte för att jag får med mina poäng jag vunnit utanför ligan. Nej, nej, nej. Utan, det här är alltså det här är vecka för vecka. Det finns en total också, ja. men det är vecka för vecka också. Jag går för det går alltid för total. Du har alltid för totalen. Liksom. Men, ja. Nej, men då måste jag ansluta mig. Ja, det tycker jag att du ska göra. Och Vi ska kika lite grann på vem som vann en landslagskeps förra veckan. Det är en användare vid namn Fischer, om jag inte är ute och cyklar. Får se om kan få det på bild också. Det var användaren Fischer som var bäst att gissa denna helg. Så dra ett mejl till eh, antingen erik.segerstromATSKIDOR.COM eller skicka DM i någon av våra digitala plattformar så ser vi till att kepsen kommer på posten. Det var väl allt om veckans världskupp. Det stämmer bra och vi ska gå vidare till Svenskkollen. Det har blivit dags för Svenskkollen och som vi berättade i förra veckan så har vi tyvärr ett, ett bortfall från truppen i form av Emelie Henning som nu har börjat sin resa tillbaka. Har du gjort samma sak som Emily nu ska göra? Jag har aldrig gjort det, just den rehabiliteringen, det har jag inte gjort. Det är jag glad för, jag är nog en av få som har tävlat på hög nivå i 30 år utan att någonsin egentligen göra den resan. Men, men, nej. Tråkigt. Och du skadefri hela karriären? Alltså. Är –Inte skadefri, men ah, jag har aldrig gjort ett knä eller ett korsband i alla fall Jag har däremot gjort andra grejer. Men, men, det, nej, det, är ja, annat, det är ett annat program. Det är ett annat program. Det är en lång anamnes. Men, du och soldoktorn i ja. en tre timmars session. Ja, Det skulle vara något. Mm. Nej, men det är tråkigt som faske med Emily. Jag pratade med henne förra veckan. lite grann. här ringde och försökte peppa lite. Då var hon nyopererad och hade, hade lite ont. och sådär, Men hon lät ändå som hon var hygligt ja, hyggligt mentalt skick. Sådär. Det är en tuff situation. Mm. foto Han träffade henne på Sofia hemmet för att ta pulsen. När du har haft ont, har du haft ont här ute eller har här som har För några veckor sedan så kraschade du i Kåbdaris under träningsläger. Kan du berätta lite vad som vad har hänt? Eller vad hände? Blank is i hela backen och det var, ja, klockan var vi kanske typ så här halv sju på morgonen. Så ja, var det första vi skulle köra en liten kortbana där uppe, men sen så halkade jag till och sen så tog det tag igen och då fick jag ett carvingkast och ja, kände väl på en gång att jag flög upp och så hörde jag hur det klickade till en knät. Så det var väl en klassisk slip and catch liksom. Det var, jag kände väl på en gång att oj, nu är det inte bra i knät liksom. Vad hände efter det, de följande dagarna? Jag åkte hem på kvällen, flög hem från Luleå till Stockholm och var här på Sofia hemmet dagen efter och gjorde, eller läkaren kollade på knät, gjorde en vanlig röntgen, en magnetröntgen och fick operationstid samma dag så det gick väldigt fort. Så att, eller fick en tid för operation en vecka senare samma dag. Så att, det är väldigt fort och bra. Ja, men ska vi lägga upp det som förra gången? Att eh, Vi börjar med rörelseträningen i den där. Mm. Och sen så fortsätter vi med balansen som vi gjorde sist. Mm. Det man har gjort är en korsbandsrekonstruktion. Vi har alltså lagat korsbandet här. Det här är alltså det främre korsbandet som har gått sönder. Och eh, hade det varit en isolerad korsbandsskada, att det bara hade varit korsbandet, då hade hon inte behövt ha den här på sig. Men den här ställningen, den har vi för att just nu i det här första skedet skydda leden. För att vi har behövt laga den yttre menisken här har fått sig smäll. Så att då har vi sytt den. Det som också är att Emelie har en skada på det inre ledbandet. Så att det behöver också lite tid att läka. Så just nu då, så är det sex veckor med den här tåsen och den är låst i noll grader, hon kan alltså inte röra någonting. Eh, och det är alltså för att den här yttre menisken ska få läka lite grann. Den behöver tid att läka. Eh, det inre ledbandet har vi inte gjort någonting åt, det kommer att läka alldeles utmärkt av sig själv. Och eh, korsbandet behöver lite mer tid än så, men det kommer också att läka alldeles utmärkt. Nu, eftersom inte Emelie får röra sig så mycket, så försöker vi ses tre gånger i veckan, där hon får jobba med den här maskinen då, och ta ut rörligheten, för att annars så blir man ju väldigt stel. Så att eh, tre gånger i veckan kommer vi träffas och eh, så småningom så kommer vi kunna sätta igång lite mer styrketräning. Men nu handlar det bara om att skydda leden och bibehålla muskulaturen. Det är det vi jobbar med nu med de här sex första veckorna. Har du varit skadad förut? Jag har haft en liten axelskada och djupt en tumme, men eh, inte något sånt här. Hur går tankarna i huvudet då? Har du på något sätt accepterat att det här kommer bli en ganska lång rehabprocess? Eh, jo, men det har jag. Jag ställde mig in på det ganska fort när jag kände att knät inte kändes det som det skulle. Så att jag har absolut ställt mig in på det. Sen är det väl hur tråkigt som helst. Men det känns som att någon gång, åker man skidor så känns det som att någon gång blir man tyvärr skadad. Det, är som det. Så, Nu ska vi hjälpa Emelie lite grann på traven här och bibehålla muskulaturen då. Smärta och så gör ju att man inte riktigt får igång muskulaturen. Då tappar vi väldigt mycket. Just nu den här perioden så har vi svårt att bygga muskler. Eftersom vi inte kan jobba så tungt och så hårt och kan ni inte få böja i benet. Då kan vi försöka bibehålla den muskulatur vi har och inte tappa, underhålla alltså. Så då ska vi sätta på den här maskinen som hjälper oss Stimulera Musklerna Som Emelie precis har börjat vänja sig vid mm. Tyckte inte att det var så trevligt förra gången Du bröstar på lite hårt första Ja, jag råkade brösta på lite grann <laughs> Så nu när maskinen hjälper dig att spänna så hjälper du till att spänna samtidigt mm. Och sen så kör du dina Lyft där då. Yes! Där lägger jag ner dig. Hur fördriver du dagarna hemma när du inte är på Sofia hemmet och kör rehab? Ja, just nu gör jag faktiskt inte speciellt mycket. Jag började plugga för en vecka sedan så att jag har väl lite att göra där. Men annars blir det väldigt mycket serie och Youtube. Det är väl det jag gör. Vad är, vad är favoritserien just nu? Just nu kollar jag igenom alla bäck. Så att jag har ju 40 filmer att kolla. Så det har ju lite att göra de här sex veckorna jag ska ha ställningen. Så att, ja, det är väl det jag gör just nu, inte så mycket mer. Då önskar vi lycka till och så får vi ses någon gång här framöver. Tack! Ja, Emily Henning alltså och skönt att se när vi är så pass gott moden då att det inte är totalt mörkt även om såklart där, ja, planen för vintern ändras ju tvär snett. Ja, det blir jäkligt dramatiskt för de här aktiva som hamnar i den här situationen. Upplevelsen är väl kanske att första perioden direkt efter en skada, då är det ganska bra, för det är ett tydligt steg. Ni ska opereras, ni ska göra de här grejerna och det blir tydligt. det svåra perioden blir lite grann när man har varit hemma kanske ett, tre till fem månader och, och det stagnerar utvecklingskurvan lite grann. Så, ja, vi försöker hålla en tät dialog med dem ofta så där, och vi har via Artro och via våra egna fysioterapeuter. Mycket stöd. för dem. Men, men det är en tuff situation. Hur är Hon var ju väldigt glad över att det var, eh, att det var snabbt från eh, säga, um fallet eller ja, brottet, jag vet inte hur man säger brott i ACL-termer, men hon var ju glad över att det gick ganska snabbt i operation. Hur resonerar, för det där vet jag vet har varit det Under åren som jag åkte så var det olika tankar kring det där. Vad, ska man göra det direkt eller ska man göra ska efter några veckor? Eller hur, har du någon aning om hur det ser ut nu? Jag kan väl inte, den medicinska strategin kan man inte gå in på exakt men generellt sett så Ofta så vet jag att man brukar ha en fyra till sex veckors period för, för, innan man gör operationen och det tror jag är ibland är tuffare. Även om man, jag tror jag har hört talas om någon gång, att man tror att de långsiktiga utfallen är bättre. Bättre i vissa fall, men det är inte alltid man kan välja vilka strategier man har. Så där. Men jag tror att det finns en mental del med att komma igång direkt på något vänster som jag tror, precis som du säger, det är skönt att känna att man, Bra, jag fick det här gjort, nu är det fixat, nu för att ta nästa steg. Och så där. så, att, så att det finns säkert för och nackdelar med det, men det beror säkert på de individuella fallen. Men, men ja, jag, jag, det finns det här mentala perspektivet att komma igång direkt och vara på väg tillbaka direkt mm. istället för att vänta en period. Vi har ju en Q&A och också lite tidsbrist som det är andra som ska använda den här studion. Men tillsammans med Alpin Teknik-inspiration eh, som är, alltså är en Facebookgrupp grupp eh, som Mårten som har varit här och gästat faktiskt eh, mm. håller tråden Jag vet att du är med i den. Ja, med. Ja. Så kan vi faktiskt plusa lite grann för att eh, behöver ni lite inspiration för hur ni ska bedriva både barmark eller skidåkning när det är väl drar igång på allvar, visst bara i november. Så kika in där på Alpin Teknik Inspiration och häng med i diskussionen där. Vi hade en Q&A till dig. Mm. Och nu tänker jag fuska lite grann. Och, jag inte... Spännande. Jag har inte den där Savant-grejen i mig riktigt så jag kommer faktiskt att tjuvläsa dem här. Men jag vet att första frågan är från en gammal bekant till oss. Nämligen Emil Johansson som ju för inte alltför länge sedan hade landslagsdress och tävlade om poäng. Han undrar ju så här, jag kommer att eh, kapa ihop de här frågorna lite grann. Eh, vill ni läsa hela frågan så finns de på Alpin Teknik Inspiration. Men hans fundering rör just det här med, eh, med rankingen och världscuppoäng nu när svenskarna inte kunnat tävla i Lebby. Och... Eh, Just här, vilka diskussioner förs det med FIS för att i dessa komplicerade tider på något sätt åstadkomma en rättvis cup och en rankingbaserad startlista? Just eftersom nu missar ju svenskarna två race. Av, det är väl sju eller åtta kvar nu i världskuppen. Ja. Och de blir ju lidande givetvis av att de inte ställer upp i de här tävlingarna. Vilka diskussioner förs det är? En oerhört tråkig situation förstås. Just nu får vi lite resonemang med, med race-direkten på FIS och som även med lite andra coacher just nu. Det finns ingen regel som reglerar det här. Jag... Jag tror att just nu är det svårt att komma fram i den frågan för innevarande säsong. Det som finns det är däremot en regel om något land skulle bli helt utslutet på grund av att landet stänger ner och sånt där, då har man liksom gjort en, en utväg för den, den nationen. Men för just det här reglerar jag inga regler just nu. Jag tror att det hade ju kunnat finnas olika lösningar, men att, att ganska snabbt adaptera hela regelboken till alla potentiella utkomster av, av den här situationen, det tror jag bara inte var möjligt i våras. Det fördes en del resonemang kring det, men då var det mer riktat till vad händer om länder stänger och länder utsluts och inte får delta? Hur hanterar man det då? Och det finns reglerat, men just den här situationen finns inte i dagens regelbok reglerad. Så jag tror att chansen att komma fram under innevarande säsong med liksom ganska stora dramatiska regelförändringar, den tror jag är ganska smal. Även om vi försöker. Innebär det att det är samma regler där i Österrike nu? Att om någon i sig laget får covid, innebär det att det kan karantän och ingen startplan då heller? Nej, det är inte säkert att det innebär det. Det är andra länder, andra myndigheter, andra lagar. Som i Sverige så hade det inte alls varit på samma sätt som det var i Finland exempelvis. Nu är jag inte säker på, på exakt hur det ser ut där. Det beror också på vilken kontakt man har haft. Det är därför vi är så noga med att dela in det i olika grupper och försöka skapa en syn att de inte är en grupp som reser. Så att alla kan bli, bli nedsläkta igen. Liksom. Utan jag är osäker på exakt hur det kommer hanteras, men Österrike är ju nedstängt som samhälle just nu så de har också ganska strikta, strikta regler kring det här. Så att det är ett potentiellt utfall? Det tror jag nog, är ett potentiellt utfall om vi får ett stort utbrott. Mm. Så är det. Men jag tycker ändå, vi har försökt hålla det i små grupper, det kan också bli ett problem framåt säsongen så kan problemet bli det här. De som reser kanske tävlar på Europacup och världscup och kanske slalom och störtlopp. Där försöker vi hitta lösningar för att inte blanda grupper så att man inte reser mellan, med potentiell smitta, mellan grupperna. Och där tittar vi även på fystränare, fysioterapeuter, hur kan vi säkerställa att de inte blir liksom en superspridare i det här och försöka hitta någon balans i det där så att man inte samma person masserar alla åtta i laget exempelvis eller någonting sånt utan man delar upp det så att man har en ett bra record bakåt. Men åter till frågan, det finns ingen regel som kan reglera det här i dagsläget. Vi för resonemang med, med FIS communityn kan man säga. då. Men jag har ju svårt att se att man skulle ändra eller bygga ett nytt regelverk under pågående säsong. Under det gör man normalt sett aldrig. Göra. Så förlorad ranking och världscuppoäng, det är bara att hacka i sig, tyvärr? Ja, tyvärr så. Just nu ser det ut så. Ja. Eh... Petter Haraldsson funderar på om du har någon teori varför återväxten är så pass bra bland tjejerna men inte lika bra hos killarna? Jag har lite olika teorier. De är däremot inte eh, helt, helt eh, bevisade. Eh, nej, men jag tror att i Sverige har vi en ganska lång tradition med duktiga kvinnliga utförsåkare och även duktiga kvinnliga idrottare generellt. Så där har man ju en faktor, att det finns tydliga förebilder sedan tidigare. Det är också så att vi har i Sverige en relativt sett mot alla andra har vi en ganska jämställd idrott. Där vi har ett damlag och ett herrlag som har egentligen samma grundläggande finansiering. Och Så tror jag inte det är i andra länder. Så Där skiljer sig kanske konkurrenskraften mot andra nationer lite grann. Eh, och så, sen så, Vi har ju faktiskt fler tjejer, om jag inte kommer ihåg helt fel nu. Det är fler tjejer nästan i nästan alla ungdomsklasser också. Eh, och Det verkar tenderar som att vi är en sport som är attraktiv för unga tjejer med tydliga förebilder som är väldigt duktiga. Och det tror jag har en enorm faktor. Just det här med tydliga förebilder. Pillan, Anja, Frida, nu Anna, Emelie, alla de här tjejerna. De bidrar till att liksom stärka, fan, det här går att göra. Där har vi haft André, och Mats och Jens och de här tidigare. Men vi hade en ganska, ganska stark härgrupp eller väldigt stark härgrupp under några som också tog upp ganska mycket energi för övriga delar av systemet. Så där, Då blir det de här svängningarna kanske när man inte kan utöka satsningarna utanför de här grupperna också. Så att jag tror... Ja, det är några faktorer i alla fall som jag tänker kring. Vad tror du krävs för att vi ska komma upp på samma nivå som vi är på damsidan i dagsläget? Nej, men jag tror just det här, det som är på väg att hända nu med de yngre killarna lite grann, de kommer, några, samlat, som är på ungefär samma nivå, som kan driva fram varandra. Sen gäller det att vi får de yngre generationerna att ta rygg på det. Jag tror inte vi ska vara för stressade, jag tror inte det är något vi kan liksom bara stressa fram, vi kan inte investera fram det på något vänster, utan det här måste få växa fram, både kulturellt, men också att någon får bryta igenom och de andra får rygg på dem och känner att det här, fasken, det här klarar jag också. Kan Tobias Hedström, då kommer jag klara det. Eller William Hansson eller Kristoffer Jakobsen och så vidare. Så Första gången nu på många år så jobbar vi med en väldigt homogen härgrupp. Alltså med två grupper som är ganska homogena på ett sätt. Tidigare år, det som är... Det är en förmån att få ha en sån som André och Mats på ett sätt. Men det är också väldigt svårt, för det är långt från Andrés verklighet till, till en 20-årings. Och då måste man alltid jobba med specialupplägg. Nu kommer vi jobba som grupp, bygga stark kultur i grupperna som Fredrik och de jobbar med. Så det tror jag är en framgångsfaktor för framtiden. Mm. Jag kommer baka upp en fråga här från Magnus Björk och Lennart Adelsten som rör då pandemin. Eh, om pandemin fortsätter ungefär som nu, kommer man kunna anordna tävlingar eller ställs hela säsongen in? Vilka konsekvenser kommer det få för både åkare och klubbar? Diskuteras något mellanting med ändrade upplägg eller mindre startfält? Jag tror att det är framförallt nationell basis man tänker på då. Mm. Jag tror det, det som man kan göra i en sån här situation, det är att säga ett eller noll. Alltså vi stänger eller vi har öppet och då kör vi allt. Och inget av dem kommer vara rätt svar eller det bästa svaret. Det vi tittar på just nu, det här är inte beslutat, men vi hade ett möte igår med alla ak ordföranden ute i distrikten där vi har tittat på lite grann förändrade planer och dela upp det i kanske regionstävlingar, kanske gå mer mot distriktsstävlingar fler finaler så man inte behöver vara lika många på samma plats. På FIS-nivå så handlar det mycket om att hitta Kanske tävla i norr och i söder. Vi har resonerat kring att kanske en damhelg och en herrhelg och så vidare. Så vi tittar på många olika lösningar och vi börjar närma oss någon form av slutskede där. Så jag tyckte svaren vi fick från alpina kommittéerna igår om att de såg positivt på det vi lade fram med ungdomsverksamheten med lilla världsgruppen i centrum. Då. Det var bra. Så att vi kommer att vi kommer, vi kommer göra allt vi kan med, som står i vår möjligaste makt för att kunna genomföra Någonting som är anpassat hellre än att ställa in. Det är, det är inte ett alternativ i dagsläget som vi ser det. När tror du vi kan se effekterna av detta? Effekterna av de ändrade planerna? Mm. Ja, ja effekterna det är svårt med av... alltså, komplexa fråga. kommer det kommer nog närmsta veckan. Okay. Det kommer jag... Vi får mycket samtal med berörda arrangörer och försöker hitta vägar framåt. Eh... Och Där har ju distrikten en viktig, viktig faktor för de måste hjälpa oss med, tillsammans med och Hur ska vi hjälpa de här som kanske inte har arrangerat tidigare? När vi delar in det i mindre grupperingar över landet. så att, närmsta veckorna kommer det nog någon form av besked. Det är mm. bättre att veta tidigt än att vänta in i det sista. Mm. Jag fick in en ad här också. Hur kan förbund och klubbar motivera åkare och föräldrar att verkligen hålla i och försöka vara innovativa och adaptiva i detta läge utan att förbryta sig? Alltså just att de ska kunna behålla medlemmar, klubbarna ska kunna ha en ekonomi som överlever vintern och så vidare. Ja, men jag tror en viktig del i det, och jag repeterar det här, det blir som ett mantra och det handlar inte om att flytta ansvar utåt eller inåt och så vidare. Men jag tror att ledaren som är på plats med sina grupper är otroligt viktig i det här. Att man, inte börjar prata, att man fokuserar på vad man kan göra istället för att prata om alla begränsningar vad man inte kan göra. Att man hela tiden försöker stimulera gruppen. Kan de inte åka skridskor? Men åk skridskor då i ytterligare 12 dagar innan, innan vi kan åka på träningsläger igen. Eller så vidare. Att, att hela tiden prata om vad vi kan göra och försöka lyfta det perspektivet. Så jag tror ledarskapet direkt bland träningsgrupper och i föreningarna är, är en avgörande faktorn. Eh, var kreativa, testa nya saker, gör det ni, det ni önskar att ni en vanlig säsong inte hinner, men som ni drömmer om. Det tror jag är en viktig faktor. Men om man känner att man famlar lite i mörkret, finns det någon stöttefunktion hos, nu tänker jag vara slarvig och säga förbundet, jag bakar upp alla. Finns det någon stöttefunktion som i sig klubbar eller ledare kan vändas till för? Det finns det definitivt. Vi har våra rikstränare, vi har också våra distriktstränare, distriktsutbildare som nu börjar vara på plats. De är både kompetenta och kunniga och har lite säkerligen idéer på olika platser. Jag tycker jag såg ett en idé som flög förbi mig från Värmlands skidförbund där de gör en rolig poängjakt med fysträning på helgerna nu framöver. Jag tyckte den var otroligt roligt. och varit lite sugen på att delta själv och se om jag kan slå ungdomarna i Värmland. Men jag kanske inte ska vara den killen. Men, det är kul också men att den, ty den typen av initiativ mm. tror jag är jätteviktiga. Mm. Den var att en att tråd våga, på, våga köra. Exakt, på ATI, då väldigt, ja, det var en tråd på att Det var det jag kanske såg. Exakt, fick Nej, väldigt högt, bra gensvar också, vilket är roligt att sånt eh, ja. premiär. Den typen av initiativ, de tror jag man ska lyfta just nu i dagsläget. Och mm. där finns det också en del stöd. Fan, ta kontakt med varandra i de olika distrikten eller klubbarna. Vad gör ni? Hur lyckas vi med det här? Karl mm. Moberg undrar, hur resonerar skidförbundet ang angående intagna till skidgymnasierna om lockdown inom parentes fortsätter? Ja det blir en, blir en speciell situation för den åldersklassen och det antagningssystemet. Normalt sett så har vi de här antagningslägerna. Just nu som det ser ut så kommer det inte kunna genomföras på samma sätt i alla fall. Så nu vet jag att Tobias Fällman och John Lind som rikstränare tillsammans med, med Lars Livendal och skidgymnasttränarna tittar på ett system där, där åkarna själva kommer få ladda upp film och bild på sig själva när man gör olika övningar, när man åker skidor och så vidare. Sen kommer man att köra mycket digitala intervjuer och sånt. Eh, så att vi håller på att titta på en, en reservlösning på det. Eh, så att, ja det är väl det man kan göra i dagsläget. Eh, så att, jag tror att man ska ha förtroende i processen, där, för det är många som är involverade och de har gjort den här typen av antagningar många gånger. Så att kan man bara komma till de där grundläggande och få en intervju med den aktiva och att den kan få sorteras vart den vill vara så att tränarna och de får en kontakt och så, så tror jag att det kommer bli helt okej, okay, även om det inte är vad man drömmer om i förutsättningar. Joakim Wanner undrar, hur långt efter Kristoffer är de andra killarna i träningsgrupp 1? Platsar de i WC om Sverige har fler startplatser? Det gör de definitivt. De är inte alls långt efter Kristoffer alltid utan ibland är de till och med före. Men däremot om man ser på, på 100 år så träffar Kristoffer 97 gånger medan de här yngre kanske träffar 77 gånger. Så att över tid så de, har de en bit kvar att jobba med sin kontinuitet och kanske också med sin maxhastighet till Men de är inte långt efter, det är ett bra gäng som vi har på gång. Mm. Tobbe Johansson undrar hur mycket Hej, jag undrar hur mycket landslaget tränar teknikstärkande friåkningsövningar? Finns det filmmaterial på detta så vi slipper visa svenska barn och ungdomar hur mycket Shiffrin gör, skrattande gubbar? <siktigt> Nej, men Mikaela Shiffrin är väl en alldeles utmärkt att visa, men jag vet att det finns film. De åker väldigt mycket teknikövningar, e för att ta ett exempel. Jag tror, jag kan inte siffrorna exakt och kan inte, vi brukar inte vara publika, men om Kristoffer kanske har gjort 8-9 tusen slalomsvängar den här hösten, så är i alla fall 2 tusen av dem med kort och Det är någonting som sällan syns i tv-reportage. Men de gör, otroligt, de gör makabra insatser på vad det gäller grundteknik och den typen av grejer. Vem kan Tobbe vända sig till om man vill ta del av detta? Eh, jag tror att det var bra att han vände sig till mig nu för då kan jag ta det vidare internt. <laughs> mm. vi ska göra det, men att publicera den typen av filmer, och sånt, det ska inte vara något problem. Vi har garanterat på film från träningar. Så att det, det, självklart ska vi försöka bistå med det. Härligt. Lars-Erik Pettersson, nu får vi skynda oss på här. Eh, han har just funderat på det här med att de, man antingen kör slalom eller bara storslalom, varför kör man inte båda? De flesta kör faktiskt båda. Just nu i alla fall av våra yngre och Kristoffer och alla de här, de kör fler än en disciplin och det, det är liksom en strategiskt vägval vi har gjort. Vi försöker till och med få dem att köra alla discipliner skulle jag vilja påstå, i alla fall i någon utsträckning. Så att de kör flera discipliner, sen råkar de vara bättre eller mer bra eller och så vidare på en disciplin och då brukar man sikta på den för att ha en, liksom, en genombrottsyta där man kanske slår igenom i en disciplin för att sen ta rygg med nästa. Som Krille gör lite nu i storslalom. Mm. Och sista frågan då från Georg Kardle. Eh, la inte Bauhaus en summa för fartåkare? Hur blir det med den satsningen? Eh, nej, den fortsätter. Eh, vi är på ganska bra väg med Köll, Monsén, Olle Sundin, Johan Hagberg med flera som kommer bakifrån så att jag tror vi kommer se Ganska framskjutna resultat på, på framförallt Felix och Köl på världscup. Men jag tror även vi kommer att ha bra framgångar på Europacup på herrsidan. Damerna är ju också i fas lite med Lin Ivarsson och Lisa hörnblad gänget där Lisa är tyvärr skadad men, men Lin då kanske främst. Satsningen fortsätter. Satsningen fortsätter. Med de orden säger vi tack Tommy för att du kom hit. Vi gör en Skavlan-avslutning. Och så säger vi tack för att ni tittar. Vi ses nästa vecka.